Det började så bra för hemmalaget efter 5:54. Johan Eriksson, den äldre, höll sig framme. Ja, de var bra här i början på matchen, Sirius. Och lägger i bakplan, snappar upp en halv retur, Erik Svensson där, drar in det till Johan Eriksson som är målfarlig och gör inga misstag i det läget. Och vi hade 1-0 för Sirius. Mardrömstart för Solna-laget med andra ord. Som kom tillbaka, 11:09, Claes Englund gjorde mål. Med en härlig nätpassning från Mats Karlsson. Ja, han snappar upp bollen där, Mats MC Karlsson. Drar fram den till Claes Englund som har varit bra i AIK så här långt. Och drar upp den i krysset, fint mål. Mats Karlsson tog några steg upp i banan, gjorde själv på egen hand. Det är 2 efter 13:04. Ja, om det förra målet var fint var det där en sur fladder från kanten. Steinek kommer nog drömma mardrömmar. MC, han är tillbaka i Superligan. 1-3 sedan. Härligt spel. Det var sist på bollen. Karl-Johan Nilsson, Sineros och Sjöblom i förarbetet. Ja, ser vi lite fina tendenser. Klapp, klapp, Sjöblom till Sineros, till Karl-Johan och 3-1. 2-3 kom. Fredrik Sandqvist var det som levererade reduceringen efter 12 och 11. Han sköt och han sköt. Och till slut fick han mål också. Ja, bästa spelaren i Sirius den här matchen. Till slut fann utdelning. Ja, den luckan borde de utnyttja mer den här matchen. De tog sig inte in på farliga ytor, men där gjorde de det och det blev mål direkt. Och resultatet vi hade med oss inför den tredje perioden är 2-4, kom efter 2:52. Karl-Johan Nilsson igen. Ja, en av ligans mest sevärda spelare, Kim Nilsson, hittar Karl-Johan Nilsson. Han skjuter direkt, han gör mål. Ja, här var de på gång AIK. Och så provade Sandqvist igen. Vilket mäktigt skott det där var i ribban. Men ingen närkontakt målmässigt i det läget. 2-5 istället. Inomrätt överläge 12:40. Daniel Thorsson. Ja, Thorsson skjuter. Gustav Eriksson får målet. Vann på den i Ålen? Nej, vet vi inte. Gurra, hur som helst, noteras för målet. Ja, nu är mål powerplay viktigt. 3-5, närkontakt målmässigt. Men de var sent ute då. 19:20 står klockan på. Johan Eriksson sist på bollen. Ja, han gör mål igen. Sandqvist drar fram en Zorro, drar in den. Det var för sent, man agerade för sent, man tog ut målvakten för sent. Ja, man gjorde allting fel i Sirius. 3-6, spiken i kistan, tom bur, 19:49. David Blomberg, målskytt för AIK, vilket också då blev slutresultatet. AIK tar med sig 3 mycket viktiga poäng härifrån.